Dags. Fucking dags alltså. Kan du kolla om det ryker, Josef? Där framme vid motorrummet. Från, kolla vart. Ja, men det är, jag tror, olja och sånt. Det är olja och sånt, bror. Jag tycker det låter bra, walla. Jag tror vi måste öppna porten. Gör det, bror. Ja? Gör det.